Ja, idag inledde vi dagen med en tyst minut för det fruktansvärda dåd som skedde igår. Och det kändes väldigt viktigt både för oss och för publiken. Efter det så pratade vi om vad mellanrum innebär. De problem som skapas i mellanrum, men också de möjligheter som mellanrummen ger. Och ett viktigt tema, det är ju naturligtvis kris i den situationen. Så vi hade ett seminarium kring pandemin, våra erfarenheter av pandemin och vad vi behöver tänka på inför nästa kris. Ja, jag tror en av de viktiga insikterna, det är dels det faktum att den här optimala organisationen finns inte, utan det man måste göra det är att skapa både organisation och materiella förutsättningar för att hantera situationer som man inte kan förutse. Och i det här arbetet så är den medicintekniska industrin en jätteviktig del för att sjukvården ska kunna skapa den här beredskapen. Det är någonting som kanske inte var lika tydligt innan pandemin, men som jag tror idag är ganska självklart för de allra flesta. Mina reflektioner är att jag tyckte det var spännande med den helhetsbild vi fick när vi blev utfrågade av politiker. Vi hade vänt på kuttingarna och hade ett heta stolen där en politiker från varje parti varje morgon, eller två varje morgon, fick ställa frågor till oss experter. Och det var alltså alltid en från Leading Healthcare, en från LIF, en från Swedish Medtech och en patientrepresentant eller patientföreträdare. Och det var svåra frågor. Vi hade ju inte som enskilda organisationer eller individer svar på det oftast. Men tillsammans så blev det ändå en väldigt bra belysning av de olika frågorna. Det var frågor som hur ska man organisera svensk vård och hur ska man komma undan den här ojämlikheten som finns och hur ska man komma till rätta med utanförskapet som i de utsatta områdena och en massa andra kloka och verkligen svåra frågor. Och det fortsatte sen, det liksom satte temat för hela dagen. Så det tyckte jag att jag tog med mig, och vad som var roligt var att förutom att det var bra frågor så tyckte jag att det kändes som politikerna verkligen lyssnade, och för jag såg hur de verkligen stod och antecknade. Och att de var intresserade av de svar de fick. Det tar jag med mig.